I förra avsnittet återvände vi till Taipan efter en tid i Sverige och vi gjorde en mängd olika båtprojekt, planerade som oplanerade. Det blir inte så mycket båtprojekt i detta avsnittet för Jessica hon har köpt sig en ny 360 Instakamera som hon tyckte det var roligt att filma med. Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Och i slutet på piren kommer man till strandpromenaden. Som också är väldigt lång med ett par småstränder hela vägen. La oscuridad hasta que me convierta en rayos y más allá. A través de la gran oscuridad y más Här har vi The Pink Lake of Torrevieja. Här utvinner de salt. Crecemos en número, en solo un trueno de horizontes. Seremos miles, más y más allá. A través de la oscuridad hasta que me convierta en... Så. Om du ska se här på Svensken på hörnet med. Jajamän, Svensken på hörnet i Torrevieja. Här kommer saltet varifrån? Under vägen. Här tvättar de nu saltet.
Och där har vi någon sortering kanske, inte vet jag. Saltet fraktas på banan. Fortsätter. Och här dumpas det rakt ner i saltfraktfartyget i ett ord. Saltfraktfartyg. Det stormar igen. Detta är en 2 dagars storm. Utan sand. Däremot med konstant vind och lite regn. Inte jättemycket. Bryggan blir jättehal när det är blött. Och 12-13 grader ute. Nu ska vi gå och titta på piren och kolla på vågorna. De ska vara på 4 meter. Så det är ju alltid kul. Kommer man ut ur båten lite. Spännande. Det är den 4 april 2022. Det är mössa och vantar i Spanien. Det är blåst. Ikväll ska det blåsa 20 meter per sekund. Och sen ska det lugna ner sig igen. Men det är inte mysigt. Hela mars månad har varit storm. Ökensand, blåst, kallt. Ja. Jättekul. Alfa står och väntar på mig. Det var ju trevligt att du ville följa med mig på promenad, Alf. Ja. Det är inte många gånger du har varit med mig på piren. Kolla. Ja, det är häftiga vågor. Ja. Vad uppskattar du? Är de 5 meter? Det är lite portovågor. Då var det lugnet efter stormen. Då har vi legat i Torrevieja i 6 månader. Det är dags att fortsätta. Vi ska in vidare i Medelhavet upp mot Frankrike, Italien. Får se om det blir Sardinien, Korsika. Vi har i alla fall Villa Joisa imorgon som första stopp. Och då har vi med oss 2 gäster. Och det har varit bra här i Torrevieja. Sista månaden kan inte Torrevieja hjälpa att det har varit skitväder. Men det har inte varit så dåligt väder på 95 år. På vintern. Eller vår, eller vad de kallar det. Men idag är det fint. Och så. Hej då. Ett stort minus för Marina Salinas är tyvärr att det ligger ett diskotek här mitt i hamnen som det dunkar ifrån torsdag, fredag, lördag, söndag kväll. Visst, det är trevligt en stund men inte klockan 3-4 på natten. Och jag upplever att de har skruvat upp också vid den tiden. När det blåser på då hörs det inte så farligt så att då är det bättre. Men så här har vi det lugnt. Idag är det torsdag så då börjar discosvängen. Och visst är det ju trevligt om man vill ha disco varje kväll men
vill man inte. Och vi ligger där på E-bryggan. Så det är ett stort minus, måste jag ju säga. Då lämnar vi Torrevieja. Ut ur hamnen. Hoppas på en glassig seglats idag då vi har 2 gastar som aldrig har seglat. Ditte och Biren från Hässleholm. Så här har vi det när vi har det som sämst. Vårt första stopp efter Torrevieja är då Villa Lloysa. En jättesöt liten fiskeby. Eller det var en fiskeby. Nu är det väl både fiske och turism. De här husen målade de i färggranna färger, fiskarna. För att när de var ute till havs och fiskade så ville de ju hitta hem igen. Så därav de här fina färgerna som vi inte såg i Torrevieja tyvärr. Och sanden här är också fantastiskt fin på den här stranden. Här ligger även Spaniens mest kända chokladfabrik, Valor. Det är mycket grejer de har. Långa rep och nät och grejer.
Hur har du det? Jo, jag har det bra här en bit från muren. Och i skuggan. Och i skuggan, ja. Så, lost. Här kommer vi hem. Ingen aning. Ja. Bara vi körde väl 2 mil nästan till macken. Ja, precis. Ja. Här har vi toaletterna i Club Nautico de Altia. Varit lite roligare och dessutom är det fullt med mygg. Det är påsk, 16 april. Och går man på toaletten blir man myggbeten. Altia har även oblåsiga dagar. Vi hade några blåsiga dagar här och det har gnisslat i tamparna. Men nu ligger det alldeles stilla. Idag ska vi lämna. Och antagligen blir det Denia som vi siktar på. Och sen efter det blir det Valencia. Så Altea är ju jättemysig by. Där uppe har vi Gamla stan och kyrkan. Så det kan vi rekommendera, ett stopp i Altea.
Hur tycker du vår första ankring för året gick, älskling? Det är bra. Ja? Lite roligt men det var inte så farligt. Nej? Ja, det känns bra. Och när vi skulle ta upp ankaret, gick det bra? Nej, det gick bra att få ner det men inte upp. Det var det glapp. Det trepoliga stiftet där. Ja, ditt hemmabyggda. Jag fixade MacGyver. Ja, nu är vi på väg till Valencia. Och vi har fiesta här i släptåg. Och solen kom fram. Och så en kopp kaffe. Coffee with a view. Jag menar dig då, älskling. Det blir inte så mycket båtprojekt i detta avsnittet för Jessica har köpt ny kamera.